Fotboll 28 mars 2018 klockan 19:18 Linköping. En dålig första halvlek förstörde Linköpings chanser till Champions League-avancemang. Men Linköping gjorde till slut 3 mål på Manchester City och det tar mästarna med sig till den damallsvenska premiären. Vi visar vilken potential vi har i oss, säger LFC-backen Janne Arn. Utgångsläget för Linköping inför den andra CL-kvartsfinalen mot Manchester City var tufft, 0-2, och blev snabbt betydligt tuffare. Efter 14 minuter tog gästerna ledningen och i halvtid var det hela 4-0 till City. I paus snackade vi om att hålla nere siffrorna och se det som träning för att få ut någonting av det, säger Lina Hurtig. Visade karaktär. Linköping höjde sig och gjorde 3 mål och även om det inte räcker för avancemang är det något som LFC tar med sig inför damallsvenskan, som startar om drygt 2 veckor. I andra visar vi bättre karaktär och visar vilken potential vi har i oss, säger Janne Arn. Tränaren Marcus Wahlfridsson är inne på samma linje. För ett lag som har framtiden för sig är det positivt att göra 3 mål på Manchester City, säger Wahlfridsson. Kosse tvingades kliva av en som dock inte spelade den andra halvleken var stjärnan Kosovare Aslanik, 28. Hon spydde innan matchen, men hon ville ändå köra. Vi bedömde att hon var i så pass fysisk form att hon kunde starta, säger Wahlfridsson. Men det ska inte vara någon fara för VM-kvalmatchen mot Ungern den 5 april. Nej, med 0-4 i paus var det ingen vits att fortsätta och riskera någonting, säger Wahlfridsson. I och med Linköpings uttåg är det 4:e året i rad som det inte är något svenskt lag kvar när det är dags för Champions League-semifinaler. Man måste börja ställa in sig på att gapet inte kommer att minska, då vi ser att storklubbar som City, Bayern München, Lyon och så vidare pumpar in pengar i damfotbollen. Det kommer att få konsekvenser, förhoppningsvis är det några år där vi har chans på semifinal, eller till och med final. Men om 5-10 år är jag nog rädd att det kan bli som på herrsidan, säger Wahlfridsson. Linköping Manchester C 3-5, 0-4, 0-1 Jane Ross 14, 0-2 Georgia Stanway 23, 0-3 Georgia Stanway 33, 0-4 Jennifer Beatty 42, 1-4 Maria Banosic 51, 2-4 Maria Banosic 60 Stroud 2-5 Isabel Christiansen 64, 3-5 Tove Almqvist 77, domare Jana Adam Kovac Tjeckien. Linköping 4-4-2, Hilda Kalén, Emma Lennartsson, Janne Arn, Maja Kildemos, Elin Landström, Frida Monum, Filippa Angeldal, Kosovare Aslani, Tove Almqvist 45, Lina Hurtig, Alva Selerud 86, Natasha Dowie, Maria Banosic, Nikolajn Sorensen 76, Manchester C, 4-3-3, Ellie Roback, Abby Mammanus, Steph. Båten, Jennifer Beatty, Demi Stokes, Mijans 73, Jill Scott, Georgia Stanway, Isabel Christiansen 45, Kira Wolf, Nikita Paris, Jane Ross, Melissa Lawley, Claire Emsley 65, Manchester C vidare med sammanlagt 7-3, Slavia Prag, Wolfsburg 1-1, 1-0, 1-0, Petra Divajsova 30, 1-1, Eva Pajor 68, 28 mars 2018 klockan 19:18.